Han dricker bara vin och så lite arter. Här kommer han som håller i vinglaset och håller koll på saker. Vad står du där? Är du full? Ja? Du är dubbel. Nej, jag sullar. Varför gick inte du över bron som alla andra? Jag missade han. Fanns det en bro? Det fanns en bro! Du, skulle jag plurra? Njet! Njet! Det såg lite lurigt ut när du kom över kanten bara. Nej, jag tog ett snedsteg bara. Vad sa du? Stesneg? Ett snedsteg. Jag tyckte du sa stesneg. Ja, det sa jag också. Ett... Snedsteg! Vanligt stesneg. Oj, oj, oj. Har du servett med då? Ja. Ja.